Hej! Tjena! Vem har vi framför oss? Tusse. Tusse? Ja. Hur gammal är du, Tusse? Jag är 15 år gammal. 15 år gammal? Ja. Har du med någon här som stöd idag? Ja, vi har Adde och sen har vi Vigg. Adde och Vigg? Ja. Okej. Okay. Vad är det du ska göra för oss idag, Tusse? Jag ska sjunga. Sjunga? Ja. Har familjen stöttat hela livet, Tusse? Nej, inte. Jag flydde från Kongo när jag var 8 år gammal ungefär. Jag kom till Sverige när jag var 8 år gammal. Så där är din svenska familj med det här? Precis. När jag var 5 år gammal ungefär så flydde jag från Kongo. Och kom bort från mina föräldrar så. Och sen hamnade jag här i Sverige. Jag har ganska svårt att prata om känslor och så. Så det, ja. När jag sjunger så är jag fri. Då är det liksom, då är det bara ut med allt. Alla känslor och allt. Det är asskönt att ha er med mig, för alltså, jag skulle ramla ihop. Jag skulle bara bli överväldigad. Min familj här betyder jättemycket för mig. Det betyder sjukt mycket. Och att de alltid ställer upp för mig, det är sjukt skönt. Så vi har ju Vigg och sen Viggs syster, Juliana. Och var den är så är de alltid med mig. Så det är största stödet jag har. Det är jätteskönt att ha dem. Ja, här är mitt rum. Lite bilder, min gitarr. Och sen har vi här min största idol, Michael. Det kräver ju, vad är det, 10 000 timmar ungefär? Så du vet vad du ska göra när man har 10 000 timmar? Så har ju bott hos oss i 2,5 år ungefär. Och han dansade in genom dörren. Och han känns som en självklar del av familjen. Nej, men jag tror att det kommer gå skitbra ändå, liksom. Ja, det tror jag med. Idag ska jag sjunga en låt som heter Make You Feel My Love. Varför jag valde den låten är för man kan uttrycka massa känslor med den. Som kärlek och sorg, liksom. Så när jag sjunger den låten så på någon level så tänker jag på mamma. Och... Fast jag vill inte gå in på den, nej. Tusse, varsågod, scenen är din. Tack så mycket. I go.
Tusse! Hörni, det är lugnt Tusse. Du är klar med sången nu. Det är lugnt. Du är hemma. Du är hemma. Tusse. Vilken sagolik röst du har. Och vilken musikalitet. Tack så mycket. Alltså, du är en oslippad diamant. Det är så... Åh! Vilken röst! Var kom den ifrån? Va? Tack så mycket. Åh, shit. Det här knäckte mig ganska rejält. Jag kan inte förstå vad du har gått igenom. Och sen att du står här och sjunger så pass vackert och fint som du gör. Och jag... Jag bara kände liksom allt som du har gått igenom i din sång och det var verkligen så fint. Tack så mycket. Ska vi gå till omröstning? Du får ett rungande ja från Alexander Bard. Tack. Bianca. Ja, det här var helt magiskt, vackert och fantastiskt. Det är det största ja jag kan ge. Tack. Ja, Tusse, you made us all feel your love. And I'm just, fuck, yes. Thank you. Tusse, Leksand kommer vara mycket stolt över dig. Ett ja från mig också. Det betyder att du har fyra ja och du har gått vidare. Tack.